jag har väldigt, väldigt många bra minnen från Skandinavium. Och det mesta är ju såklart kopplat till handboll. Allt ifrån ledarfester på Partly Cup till SM-guld. Men jag skulle framförallt vilja lyfta SM-guldet som jag tog tillsammans med Sävehof 2013. Där vi var stor favorit på förhand, mötte Lugi, men det blev en riktigt, riktigt jämn match. Där vi efter förlängningen till slut lyckades vinna. Och det var en otroligt härlig vinst. Jag har 6 SM-guld, men det var nog en av de bästa och skönaste vinsterna. Och sen också på 4 då guldet tillsammans med för tjejerna på hemmaplan i Göteborg. Det är mitt bästa minne från Skandinavien.